Och så är det tunnbröd. Bra, Hedlund. Och nu, Hedlund, apropå det. Nu får du fan i mig öppna truten och börja snacka lite med tjejerna när de kommer inte sitta stum som en fisk och bara stirra som du brukar. Koppla på skärven. Jag kan inte hjälpa dig att blyg eller? Blyg? Fan, du är ju sjukligt tyst. Du borde gå i terapi för det där. Ja, vad fan ska jag säga då? Men helvete, Hedlund. Allt möjligt. Fan, har inte hört när Hasse Tellemar i radion? Låt käften klappa. Du vet, väder och vind och hur dyrt det har blivit här i Schweiz. Och ja, fråga var flickorna kommer från och om det är kul att vara damfrisörsker. Och, ja, hitta på. Fan, du har väl någonting under hårfäste.